Klara för final i dubbel alltså. Ja. Mm. Ta oss igenom semifinalen. Hur var det? Jo, men jag tycker att vi... Ja, det var bra. Vi höll trycket uppe. Alexandra hade väldigt bra cross och då kunde jag gå in och bryta in. Så det var väldigt, jag skulle ändå säga, stabilt. Jag håller med. Vi samarbetar väldigt bra. Mm. Och ni har rätt så mycket framgångar bakom er som dubbelspelare. Alltså, vi har väl en. Eller? Ja, precis. Ja, Båstad. Ja. Så, men det är en fördel att känna varandra när man spelar dubbel. Ja. Såklart. Så är. Och vad är det mer i dubbelspelet som man kan ha nytta av i singelspelet? Du får börja på den. Men alltså, som Nora sa så är jag lite baslinjespelare då. Jag gillar att hålla krossen och styra från bak. Så att det gör jag ju singel också, så det är väl det för mig. Men, men det blir ju viktigt med serv och retur. Extra viktigt dubbel, men det får man ju ta med sig till singeln också. Just det. Och du är klar för semifinal i singeln också. Ja. Du hade en jättematch igår. Ska du berätta lite om den? Ja, men den var lite upp och ner. Jag vann första ganska lätt. Sen förlorade jag andra ganska stort. Och sen så låg jag under 5-1. Men sen så hände det något. Det blev lite vändning. Och så vann jag 7-6. 8-6. Hur förklarar du den vändningen? Vad var det som hände? Alltså, det var väl 100% bara mentalt. För att även fast jag förlorade andra 6-1 och låg under 5-1, så var det så, jag försökte ändå innan varje game. Men jag fick inte med mig gamen. Så att mentalt så skulle jag ändå säga att jag var med. Och sen får man ju, kan man ju hoppas på mirakel. Alltså, man får ju hoppas på det bästa och fokusera på varje boll. Så det var väl det som... Så är det. Hur ser era tennisvara ut annars? Ja, de är ganska lika, så du kan berätta. Ja. Nej, men vi tränar ju båda på Salk och vi tränar med varandra väldigt stor del av tiden. Varje dag? Ja, precis. Ja. Så,